God dag allesammans och välkomna till lite Cop Edition här med mig Drimse och... Vad heter serien för oss här? Vänta. Allesammans och välkomna ska ni vara till lite Cop Edition 2.0. Det är tillbaka i GTA 5. Noxite, vad tusan har du gjort med din snutbil? Den ser väldigt snygg ut. Eller inte. Ja, men det är bad cop-utbildningen. Då får man lära sig att när det är jakt, va, då kör man. Bromsen finns inte. Vad är bromsen? Jag vet inte, det är något dumt påhitt. Nu kör vi alltså. Nu kör vi. Nu jävlar alltså. Efter den röda, efter den röda. Flytta! Ja, men han vill ändå dö. Oh my god, Noxite, vad händer ni kollega? Kör, det är Carl som efter. Kör. Framåt, för tusan. Kör nu. Akta dig, vita bilen. Vad gör, vad händer Noxite? Ja, men vad fan händer där? Lade du socker i hans kaffe eller? Nu blir, ja, jag tror fan det. Nu blir det starka scener direkt. Där kom han, ja. Du stannar vid stoppskylten. Ja, men han stannade också. Han sa hej då. Du kan bara fortsätta. Jag bjöd han på en munk där borta, vet du. Så att han bara, men fan, den var jävligt god. Så att han stack, vet du. Så det är jävligt bra. Var det Benny eller? Ja, för fan. Och han älskar det, vet du. Ja, för fan. Nu har vi en till, vet du. Fan. Oh, det är Vita Conny. För fan, nu måste vi ha från alltså. Det går fan inte för sig. Vita Conny. Ja, men du vet om Conny, man. Alltså, hur kör du, lille vän? Nej, akta, det är Nissa som ska igenom. Vad är han då, eller? Ja, jag vet inte. Han bryter mot regler och lagar alltihopa. Ta bort. Ja, men vad fan. Också ett ut ur bilen. Kör du över mig. Nej, akta dig nu. Ja, nej. Vad är det för jag? Vem är... What? Vad så går. Akta. Ja, men hur kör han egentligen? Det var fan inte lagligt. Jag tänkte jag kika lite över. Denna bilen stod inte bra parkerat, kände jag. Spontant alltså. Nej. Det är den gamla bilen. Antar de är olagliga att köra nu dags. Jag tror de, fan det är alltså. Alltså de tar ju sönder vägar och sånt. Ja, jag får ta en kik alltså. Om det är lagliga att köra. Oj. Jävlar. Nu tänkte jag på den vita bilen där som kommer undan. För den är likadan, vet du. Ja. Jag fixar det. Inga vita bilar här. Stopp och belägg. Akta, de kör över mig också. De dödar mig. De kör över min bil. Jag tar dem. Helvete. Efter dem. Akta, nu kör. Nej, nu också inte kör. Du tog den gamla bilen och så. Vad gör du? Nu får du fan. Nu får du lägga gasen i botten alltså. Nej, men jag har ju fel bil också. Vänta, jag får hämta min egen. Åh nej, då kom undan. Vi får tillbaka en parkeringsböter alltså. Ja, vi skickar faktura. Ja, nej, vi får fan göra det. Jävlar. Vi skickar faktura från Polisfusk AB. Det är skitnice. Jag stannar med 80 i alla fall. Vad gör han för någonting? Är det en hon? Akta, det kommer en annan bil här. Och hon kritiserar bilen. Ska få en, det olagligt. Det är olagligt. Sluta nu, vad händer? Noxite, vad händer där borta? Nej, nu är det väldigt mycket att göra. Känner jag. Vad är det för jävla slag eller? Vi får rulla vidare, det här funkar inte. Kollegor är alltid kriminella, det måste ni veta alltså. Vad gjorde du där? Var det dina kusiner? Man kan inte springa mitt i vägen. Så jag fick ge dem en liten böter så att ja. Du vet, din Noxite specialböter, den är lite annorlunda. Man betalar inte med pengar nämligen. Nej, man betalar med cykel. Nu är det ju rätt ljus här då, va? Är det? Ja, det var ju grönt i och för sig. Jag står lite dåligt, men det är du får backa. Eller hur är din idé? Att man typ skjuter? Ja, jag tror man, som man brukar skjuta på dem så brukar det bli grönt. Jag tror det är så man gör egentligen i trafiken, eller? Ja, jag har för mig det. De sa det i utbildningen att man skjuter på rödljusen så blir bad de gröna. Bad cop-utbildningen? Ja, bad cop alltså. För det är väl den korrekta utbildningen för att ja, det ser, nu är det grönt också. Oh, ja, men det funkar ju. Nu aktan! Oj. Conny är här alltså. Ja, nej, Conny, vi måste härifrån. Nu får vi köra.
Kör. Oh herregud, han är efter mig nu vet du. Oj. Det här är kollegorna ju. Ja, det är ju kollegorna. Ska jag bidra dem på en vaniljmunk nu när vi ändå är här alla samlar. Men vad gör? Ja, vad gör så det? Får man inte göra. Vad är det här för någonting egentligen? Ja, jag är ända fast här nu. Ja, du, de bryter mot 20 lagar. Vi måste härifrån, kom nu. Va? Han krockar rätt in i mig så får jag... Så blir han sur på om han vill följa efter mig. Vad tusan är det för logik? Det är ingen logik alls. Jag körde, han kockade in i mig och då blev han sur på mig. Det borde jag som var sur på honom. Tack, nu står lastbil bakom dig. Det är Bengt där med lastet. Vänta. Oj. Vad händer? Nej. Nu, det här får vi fixa. Stopp, vi måste köra mot sidan. På med sirenerna. Sirenerna på. Han är kriminell. Skjut han i huvudet. Skjut han. Så ja. Gott snack. Ja, då var det fixat. Ja. Starten kör undan hans bil. Vi behöver inte bry oss om den tror jag. Nej, vi skiter i den tror jag. Kollegorna ja. Verkar vara sugna på den som är efter oss här nu. Ja, det fixar de. Vi sticker helt enkelt. Nu hittar du en egen väg där igen. Ja, men du vet, staten måste tycka om det extra. Du måste få extra lön och grejer. Alltså, att köra jag känner så. Faktiskt det alltså. Ja, men titta så fint du kör. Ja, kolla min fina bil här nu. Vad var det för något som du ramlade av där? Var det... Ja, det vill jag inte veta. Jag har knappt någon dörr eller motor kvar. Att ens bilen funkar, det är plus i kanten. Ja, men det är nice. Ska vi ut på broarna lite och kolla om det ja, finns några... Ja, jag tror vi får kolla läget lite där. Kolla tullen kanske. Godzilla kanske springer under här nere i vattnet. Ja, det vet man aldrig. Nej, för fan. Lite sakta den här bilen här tycker jag. Vad håller han på med? Titta den här röda bilen. Han är så stannande där. Alltså, men titta, nu flyttar han sig framåt. Det måste vara han som gjorde det. Alltså. Nu får vi skjuta. Skjut honom. Han fortsätter köra. Han är helt galen, vet du. Så nu han är nere nu. Vi får sticka här. Staten fixar honom. Det är jättebra med staten. Det är bra att de fixar sådana här Ja, jag vet politikerna. De fixar det. Vad är de? Oh, jäkla bra gubbar som sitter nu för sin hört. Ja, för tusan. Ja, det var rött där nog sagt. Men det... men när sirenerna på. Det är lugnt alltså. Ja, du kan inte ställa dig precis innan ljuset. Ja, men vet, nu försvann kollegorna. Så alltså, det är lugnt. Men du, titta. Hur står denna bilen här, tänker du? Det kan inte bara stå där, eller? Nej, vi måste in i en parkeringsböter. Brukar man spränga dem då när man gör böter? Om man ska om du backar bilen lite så ska jag titta vad jag kan göra åt detta. Ja, för man kan inte bara ställa en bil så där. Då är det böter som gäller. Så ja, exakt så där gör man böter. Det är riktiga. Det är fixat, känner jag. Ja, det känner jag också. Riktiga poliser gör böter på det viset. Det har jag lärt mig och det är lite rött här. Du har inga kollegor efter dig och så eller? Nej, här var det rött. Ja. Du körde förbi den röda. Ja, nej, ja, det var dumt om han mig. Han körde från rött. Då tar vi honom på med sirenerna. Oj. Han vinglar i olika filer. Vi måste ta ner honom. Skjut honom där, ja. Ja, kör fortfarande. Ja, vi det är polisakt. Vårt folk, vi är på polisakt. Vi är polisakt här nu. Ja, jag får köra framför. Nu har vi han. Sluta skjut, vi måste stanna honom först. Han är ju riktig kriminell, ser jag. Vi måste ta honom, känner jag. Vi har honom nu. Hoppa ut och ta honom. Skjut ner han. Perfekt. Staten fixar det. Sådär, ja. Nu är det helt kollegorna perfekt. Är på väg att fixa det, vet du. Ja, perfekt av kollegorna det, alltså. Det var glatt. Här kan vi ju köra runt och sånt, ju. Ja, och känna bilen lite. Ja, det är sådär man brukar göra, liksom. Ja, det brukar man väl inte göra som vanlig polis, men det är vi ska inte ställa dem och göra liksom en majbras utav dem. Det hade inte varit riktigt schysst, alltså. Ja, det hade varit riktigt fräckt, faktiskt. Ja, vi får göra det, alltså. Vi gör en majbrasa här med polisbilar. Det är riktigt schysst. Så, ja. Ja, men fan, nu får du vänta lite här också. Nu ska vi se. Nu ska vi fira den här fina kvällen med majbrasa och alltihopa. Nu kör vi. Shoot! Ja, vi har ju kollegorna i bakgrunden. Ja, de vill också vara med liksom på vår fest här. Jag känner också det. Och nu försvann kollegorna. Ja, vad synd. Men nu ska de få se på ett fyrverkeri. Ja... Oj, vad fint! Nej. Oj. Ja, det här var det finaste på länge faktiskt. Ja. Jag har bättre än firmafesten. Gör den till där. Oj, vad kul det blev. Get Alive står det på vissa toner såhär. Get Alive, så jävla klockren. Är det ingen fara, ska du upp på taket? Okej, då kör vi nu då. Ja. Wow. Oh, jävlar!